Får jag be dig, Johan Magnus Sjöberg, tonsättare och kyrkomusiker verksam i Lund, att berätta om det här orgelstycket som vi snart ska höra Jonas Lundblad spela? Det ska du få göra. Det var så 2019 så firade vi 50-årsjubileum av orgeln i Allhelgonakyrkan i Lund där jag varit verksam. Och då skrev jag en kantat för kör, orkester och orgel till texter av prästen och poeten Kristina Nilsson Järnik. Och då var Jonas nere och spelade orgelsatserna, för det är så att det är verket uppbyggt med fria orgelsatser och så kommer kör- och eftersatserna och så orgelsats varvas på detta sätt. Och då sa Jonas efteråt att Johan Magnus, kan du inte göra en fantasi över detta för soloorgel som är ett fristående orgelstycke? Och då gjorde jag det och använde då materialet från körsatserna och orkestersatserna och skrev om det och arbetade om dem så att det blev ett stycke, en hel koralfantasi utan några uppehåll i. Så kom detta verket till, inspirerat av de här texterna som Kristina hade gjort.